Det är svitt. Berätta hur fort du körde. Nej. Asså, fort. Ja, du ser på körkortet va? Ja, det är du. Det är det. Varför ser du runt här i mörkret? Mm? Har du inte hört? Hört vadå? Sett på radio, vet jag. Böjt till P1. En mördare rymde idag från Myresjöanstalten och är fortfarande på rymmen. Han tog en polisman gisslan och gasade iväg i en stulen bil. Gasade iväg, det gjorde även IFK Göteborg i tabellen när de slog Brommapojkarna med 3-0. Och i de andra matcherna... Vet du vad detta är? Ett finger? Varningens finger! Kör sakta nu. Det finns många skumma djur här ute på vägarna. Vad har du i bagaget? Inget. Okej, kör försiktigt.